God dag, god dag. Jag hoppas ni har haft en bra påsk när ni tittar på detta. Idag är det ju Kommom 04 som gäller och då ska vi kolla på hur vi fixar inloggning och registrering med hjälp av något som heter JWT som står för JSON Web Tokens. Så, som vanligt, läs artiklarna, det är bra. Övningar, då har vi två stycken. Vi ska då delvis, ska ni kolla på hur man gör tabeller på ett mobilanpassat sätt. Det kommer jag inte gå igenom idag, men det får ni själva. Utan det jag tänkte att vi ska kolla på idag, det är logga in med JWT-övningen, är min tanke. Ja, så vi ska... måste skapa en användare i vårt lag-API. Och sen kan vi då logga in med den informationen. Och då får vi tillbaka en sån här token. En konstig sträng. Som vi då kan använda för att autentisera oss mot lag-API:et efter vi inloggade. Så, det ska vi göra. Planen är att jag ska försöka hinna jobba igenom hela övningen. Vi får se hur lång tid det tar. Ja. Så, vi går till kod. Så, vi börjar. Jag har redan förskapat lite filer. Så ni, för att jag ska spara lite tid. Vi har förskapat en modell. Där har vi modellen som heter off. Nu ska jag texten lite. Så ni kan pausa videon här och skriva detta. Jag har sagt så här. Jag har kod färdig som inte är något så nytt. Eller som ni borde veta vad det redan gör. Så varför spara tid för att jag ska behöva skriva ner det hela tiden. Så typ sådana här saker har jag redan förskrivit. Ni kan pausa videon och skriva in det. Och när vi nu är tillbaka. Så här vill jag börja med att skapa en funktion som vi kan använda senare för att kolla om vi är inloggade eller inte. Jag vill bara ha den förskapad nu och så ska vi sätta ett hårdkodat värde. Så här skapar jag login som är en async-funktion. Login igen. Och här inne returnerar vi bara false. Och så lite F, ja, precis, för det är JavaScript och inte Python. Så kör vi bara det så länge. Och sen så kommer vi lägga till mer kod här för att faktiskt kolla om inloggad eller inte. Men vi vill bara ha den så att den finns. Sen hoppar vi till app.t6. Här vill jag importera den modellen och sedan en komponent som jag har här. Så vi kör import off from .component /off/off. Och sen kör vi import off model from .models/off. Så där. Sen tidigare kursmet så har vi ju kollat på det här, eller Emil pratat det här om state lifting. Lifting up state, kommer inte ihåg exakt vad det heter. Men vi ska göra liknande sak här. Så här uppe i vår app.t6 vill vi ha ett sånt här state-objekt som används för att kolla om vi är inloggade eller inte. Som vi sen kan skicka ner i olika moduler och använda oss av. Så här skapar vi const is logged in. Och set is logged in. Som då lika med use state. Som ska vara en boolean. Boolean. Och som får defaultvärdet false. Nu kom jag på att jag glömde gå igenom vad det är för uppgift den här veckan. Så jag hoppar tillbaka och gör det nu. Den fel sida. Vi har sån här. Uppgiften.
denna veckan är att såklart vi ska bygga vidare på lagappen med tanken. Så denna veckan ska ni skapa ett formulär för att registrera en användare så att vi sedan då har något att logga in med. Och sen givetvis skapa formulär för att logga in användare. Och sen ska vi skapa en vy som ska visa upp fakturor, men man kan ju bara se den om man är inloggad. Om man inte är inloggad så får man inte upp den. Och sen ska ni skapa ett formulär för att göra om en order till en faktura. Så då ska den få status fakturerad. Precis, så då ska den ändras så att den får status 600. Och det ska inte gå att fakturera en order två gånger. Och sen ska ni då skapa en tabell med information om befintliga fakturor. Så det här då övningen med tabellen kommer in sen då. Att visa upp alla fakturor som finns. Det är uppgiften. Så inte så utförligt vad det ni ska göra. Utan för att få mer tankar om hur ni vill det ska se ut. Så får ni då kolla på Emils video här uppe. Och så kommer jag då visa inloggsdelen idag. Så, då hoppar vi tillbaka till koden. Sen, efter vi då skapat våra useState. Så behöver vi en useEffect för att uppdatera den. Så vi kör useEffect async. Och här vill vi då anropa set is logged in. Och här ska vi då använda denna funktionen då från vår modell. Så där ska vi då egentligen ha något mer som faktiskt kollar om inloggen eller inte. Men för tillfället så vill vi ha den till den ska vara falskt när vi ska bygga upp. Så await of model. Punkt logged in. Så det här. Så utgångsläget är då att vi inte är inloggade. Börjar vi med för att vi vill ju kunna tänka att nu ska vi göra vyn för att göra inloggningssidan. Och den ska ju bara visas om vi inte är inloggade. Är vi inloggade så ska vi ju se komma till fakturavyn. Så därför börjar vi med hårdkod att vi inte är inloggade. Sen här nere då i vår tab screen. Så vill vi lägga in då en screen för off-modellen. Så kan vi se med här att vi kollar på hur det är med att dela upp koden i lite fler mappar i components. För det börjar bli väldigt mycket i denna. Många filer som ligger. Så här kan man såklart man då bara lägga in nya mappar som man har kunnat ha en mapp för deliveries-filerna, en för pick och så vidare. Så här gör vi lite sådana här vacker conditional kod. Så vi skriver is logged in, frågetecken. Så om vi är inloggade, då vill vi ta .screen. Då vill vi visa en fakturavy som ska heta invoices. Men jag har inte skapat den filen, har inte importerat det. Och sen om vi då inte inloggade, då ska vi visa vyn. Här glömde vi. Logga in. Och här till denna vill vi då skicka med den där set is logged in. Så att vi ska ju då kunna anropa den från vår login-kod när vi lyckas logga in. Så vi kör en sån här vacker one-liner. Off. Det är då den vi importerade här som går till components. Off.
skicka med set is logged in är lika med set is logged in. Så där. Så vi är inloggade, visa invoice-komponenten som vi inte har. Annars visa login-komponenten. Nu har vi ju inte den, så om vi bara återanvänder någonting som redan finns som jag inte pratar om. Det är bara för att vi inte ska få fel, men där ska ju stå invoice sen. Ja, får vi fel där. Okej, okay, jag tror det för att vi inte har lagt till något i filerna än. Hoppas jag i alla fall. Så, då hoppar vi ner i vår off-modell. Så här har jag förskapat lite. Så tanken här är ju att detta ska ju vara en sån här klassisk stack navigator-fil där vi då ska kunna välja hoppa mellan att logga in och registrera. Och sen ska vi också kolla på hur vi kan återanvända komponenter i två olika andra komponenter. Så när vi loggar in, då vill vi skriva in e-mailadress och användarnamn. Nej, e-mailadress och lösenord. Vilket vi också vill göra när vi registrerar oss. Så då kan vi bryta ut den funktionaliteten, själva formuläret, till en egen fil. Och sen kan vi återanvända den både för login-komponenten och registrera-komponenten. Ska vi kolla på här. Men off, det ska vara en vanlig sån här create stack navigator. Så det här kommer ni känna igen vad vi gör. Vi kör return. Hade jag kunnat ha förskapat egentligen. Navigator initial route name ska vara login. Sen ska vi ha en stack screen som har namnet login. Tänker vi ska börja med att skapa login och sen gör vi registrera efteråt. Här props. I denna har vi ju skickat ner settis login. Så den vill vi skicka vidare ner till login komponenten. Så att vi kan använda oss av den för att då sätta att vi inloggade. Så här behöver vi en till sådana här vacker one-liner. Och vi ska ju då ta emot screen props. För att den innehåller navigation route och sådär som vi vill skicka vidare. Så här ska vi skicka in login. Och då skicka in screen props. Och vi vill dessutom skicka med set is logged in. Det ska vara lika med props.set is logged in. Stort pin. Och här behöver vi såklart stänga vårt element. Så. Och då kan vi importera de sakerna som jag hade. Sen ska vi såklart ha en till stack screen för vår registrera. Stack.screen name är lika med register. Och den ska komponent register. Och då får vi logga in den också. Eller importera den. Vad är de fel? Stack.
Navigate. Jag brukar alltid stava fel på dem. Så. Så fel på dem med. Initial route. Initial. Så. Ja, inget speciellt här. Ja, det, men det har vi med sett innan. Så. Då går vi till vår login komponent. Så detta kan ni med skapa pausa videon och skapa nu. Så här tar vi emot då navigation och set is logged in funktionen som vi använder oss av. Och designportarna. Så det är auth interface som jag också har skapat. Den ser ut så här. Bara ska ha ett e-mail som är sträng och ett lösenord som är sträng. Så det är inget speciellt. Use date och auth-modell och auth-fields som vi ska skapa så småningom. Så här inne vill vi då skapa ett state-objekt för auth-interfacet. Så vi ska då kunna spara undan lösenord och e-mail. Så vi börjar med const auth set auth är lika med use state. Och här sätter vi då typ. Så vi kör partial auth. Och det ska vara ett tomt objekt från början. Som vi då sen ska lägga till då nycklarna, propertyna, e-mail och lösenord. Sen vill vi skapa en funktion som vi ska använda för att logga in. Så vi kör const, nej, async function do login. Och sen här vill vi kolla om det finns e-mail och lösenord i auth. För att då kunna sen skicka vidare för att göra inloggningssak. Så vi kör if auth.email och auth.password. I så fall, om det finns, då vill vi göra ett anrop till vår auth-modul och där ska då finnas en funktion för att logga in. Så vi kör await auth model.login. Men vi väntar med att skapa den för att vi behöver inte. Vi har inte kommit så långt än. Vi tänker att vi håller GUI:t först och sen kan vi skapa upp modellfunktionerna. Så här skickar vi in auth.email och auth.password. Jag tar fel på auth. Jag kan klaga på att funktionen inte finns eller varför. Vill han inte? Ja, precis. Den finns inte. Och sen, här antar vi då att vi har lyckats logga in. Så här anropar vi då vår set is logged in till true. Så att vi därefter kommer vara inloggade.